vill spela för de svaga, och vi vill sjunga för de små. Och våra bröder vill vi ge allting vi har. Men de har stulit våra flöjter, och de har ljugit bort vårt språk. Och hur ska man kunna ge någonting om man inte har något kvar? Lugn upp i kameran. Jo då, nu stämmer de gitarrerna igen. 70-talets nostalgivåg sveper över landet denna sommar. Och imorgon är det dags för Hoola Bandoola Band att inleda sin Sverige-turné i Karlskrona. Vänstervågens giganter inom musikvärlden ska spela tillsammans igen, och alla medlemmarna är med. Men redan idag kom förtruppen till Örlogsdal. Mikael Wiehe och Björn Afzelius, som var för sig har en lysande musikkarriär bakom sig. Men nu är det Hoola som gäller för hela slanten. Vi fick det rätt så snabbt att låta som det lät. Men eftersom vi ville att det skulle låta bättre, så har vi övat rätt så länge. Det är alltså väl förberett med andra ord. Ja, det är ju så att äldre herrar har lång startsträcka. Men nu när vi har fått upp ångan så kommer vi inte kunna sluta på lång tid. Birmingham, Birmingham, vilket jävla hål. Det är så skitigt att det liknar mest av allt en baljakål. I Birmingham. Det är en välrepeterad föreställning som publiken får se på Sparre imorgon. Och förhoppningsvis ska bandet låta ännu bättre nu än de gjorde för 20 år sedan. Publiken får passa på, för efter den här turnén lär vi inte få höra dem igen förrän det är dags för ålderdomshemmet. Efter den sista december klockan 12 spelar vi inte en tun. Då kommer ni aldrig spela med upp. Han ljuger som vanligt. Vi har sagt att om 20 år ska vi ta upp debatten igen. Alltså. Det är möjligt att det blir en reunion. En reunion på pensionärshemmet Solglimten. Vi klarar oss nu.